Jobba händerna, Johnny. Låt boxningen gå. Lätt och snabb, lätt och snabb. Lätt av poäng, Johnny. Bra, Johnny! Det kommer att vara kul. Bra, Samma! Bra, håll igenom, håll igenom, håll igenom! Kom igen, Johnny! Kom igen, växla upp nu! Bra. Bra, bra, bra! Fan, satt knä och sen. Bra, Johnny, kom igen! Ta den här runden nu! Kom igen! Kom igen, aggressivt nu, Johnny! Ja, kom igen, fortsätt Johnny, fortsätt fram! Ge allt Johnny nu, kom igen! Knocka honom nu! Vi måste knocka honom! Knocka honom! Kom igen, Jenny! Kom igen! Kom igen! Ni måste attackera! Du måste avsluta, Jenny! Kom igen! Hård boxning! Press, press, press! Bra satsning! En gång till! En gång till! Kom igen nu! Kom igen! Oj då. Det är bra! Kom igen, Maxa nu! The winner in the second round is a red side. This session is a red sign, Russian.